Du, i helgen, jag antar att du såg Champions League-finalen och det som hände, Loris. Vad kände du när du såg det? Ja, en sorg egentligen och väldigt tråkigt att det ska bli på det sättet när det betyder som allra mest. Tyvärr så gör alla målvakter på alla nivåer misstag som ofta, inte alltid, men kan också påverka matchutgången. Och hade han gjort det där misstaget och Liverpool hade haft en 3-0-ledning och var en minut kvar, och då är det ingen som hade pratat mer om det. Men exakt samma misstag sker nu när det betyder väldigt mycket, och det är såklart otroligt tråkigt att för honom, och jag lider med honom som tyvärr fick stå ut med det nu då. Vad skulle du göra? Alltså, hur gör man i en sån situation om nu Robin skulle göra en jättetavla? Hur gör man? Nej, men alltså, som du säger, stöttning där. Alltså, det är ju ingenting liksom fotbollsmässigt som man kan lägga någon värdering, utan det blir ju som en personligt och relationsmässig fråga och stötta så mycket som möjligt och finnas med. Klyschan är ju att man vinner och förlorar tillsammans, och då gäller det att visa det också, att man står bakom individuella misstag, oavsett om det är målvakten eller en mittback eller en central mittfältare, en forward som gör misstag som påverkar matchen. Då finns man såklart där. Och det bygger Jannes osjälviska fotboll på, att man både tar uppoffrande löpningar men såklart också stöttar i både med- och motgång.